Tuğcan. Tuğcan. 1 2 1 2 1 2 3. Bra. Ah ah bra. Ah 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 ah. Vi har passerat den där grundträningen och nu blir det specifikt. Vad vill du? Vad är målet med det här vi gör? Man får en chans att visa upp sig, du vet, ordentligt vad man kan, du vet. Så vi fick inte nu den sista matchen visa upp oss någonting, men alltså, man vill ju komma någonstans, du vet, att visa upp sig om någon stor stall ser den, du vet. Vi måste till någonting större för att du ska kunna utvecklas fullt ut. Exakt. Det är ju så. Det. Alltså någon som har ekonomiska resurser och någon som har liksom musklerna. Let's go eat some fish! Jag hade en aktiv karriär både som amatör och proffs. Jag har fått representera landet. Jag är stolt, kan jag säga, svensk mästare. Svensk mästare 1997. Jag har sadlat om och tar hand om boxare, instruerar dem, coachar dem på alla nivåer. Allt ifrån diplom, amatör till proffsboxare. Kom igen! Bra, känns bra. All right, tar du bollen här. 10 gånger. Kom igen! Från början var det så att man ska träna boxare. Sen har jag kommit på att det är inte därför jag blev boxare, det var så mycket annat. Och vi har lagt mycket fokus på det sociala. Ja, 6, 7, 8, 9, du hinner med en till. 10! Så jag kan till ska ut och springa 30 minuter. Jag är tvungen att gå ut och springa 30 minuter. 4 ronder kvar, det är 4 ronder kvar. Kamran som tränare hade den tränare som jag behövde för länge sedan. Och den tilliten som vi har privat, det har jag inte haft med många. För jag har haft lite mycket svårt att lita på människor och så. Tilliten, respekten till varandra, det är A och O. Han är som han är. Jag är som jag är och vi formas tillsammans. Jag litar på Kamran, jag vet vad han ser, saker som inte jag ser. Den här vänstern som vi jobbar på, vi vill ha det. Det ska sitta där. Det ska komma oftare. Teamwork. Det är vad det handlar om. Där igen, uff. Ja, jag kunde inte ha gjort det bättre själv. Riktigt bra. Ja. Snyggt. Pezhman är en ödmjuk, social, trevlig kille. Jag kom i kontakt med honom första gången vid en landskamp. Jag vann det mesta som gick att vinna i Sverige och internationellt. 100 matcher, 89 vinster. Har så mycket meriter. 3 gånger svensk mästare, nordisk mästare. Rankad som 10 bäst i världen som ungdom. Han har gjort allt man kan göra inom amatörkarriären. Jag fick kontrakt i Bundesliga i Tyskland. Men sen hamnade i Vajteren. Min mamma är sjukhus och så. Hon dog av cancer. Och min pappa fanns ju aldrig där. Så då, jag rev kontraktet då, alltså jag åkte inte på den. Så jag struntade i att åka dit. Innan min mamma gick bort, jag var den bästa boxaren. Jag var respekterad som boxare, som mästare. För hon var, du vet, allt jag vann, det var ju åt henne. När jag kom hem, hon blev glad. Jag skulle ta studenten, alltså allting var ju, mitt liv gick ju rätt. Gatan blev mina föräldrar. Jag blev skjuten. En jättenära vän till mig blev skjuten till döds. Nära familj blev skjuten, som jag såg. Alltså mitt liv har ju alltså verkligen... Som ni när ni kollar på de här maffiafilmerna och de här gangsterfilmerna och säger så här, shit, hur fan gick det här till? Jag levde det livet. Varje dag. Kör vi några ronder. Han sa till mig, om du ska boxas med mig och se så, då får du inte gå ut och hålla på så. Då skämmer ut mitt namn, då skämmer ut den här boxningsklubben. Ready? Det är bra. Vill du vara en mästare som du var förut? Jag kan göra det till en mästare. Men det är på mina villkor. Då sa jag, you're a man, vi kör. Jag vill lyssna på dig. Kan jag ändra på en person och göra det, då har jag lyckats. Skrattar du åt mig, va? Nu skrattar du inte, va? Nu skrattar du inte minsann, va? Jag finns ju på alla fronter. Allt ifrån de här små barnen till motionärerna, till nybörjarna, till tävlingsboxarna, upp till proffsnivå och följer dem så mycket som det går. Jag känner så här, jag är så lycklig lottad att jag fick den där chansen att få jobba med det här. Håll händerna still! Jag svår åt dig! Håll händerna still! Okej? Okay? Där ja! Svär mig till! Alla sjuka ja! All right, vi kör på riktigt! Okej, stå still. Vi kör så still. Jab. Jab. Full jab.